Hej alla hem- och konsumentkunskapslärare och övriga pedagoger. Mitt namn är Carlos Rojas Cavajal och jag är projektledare på Miljöförvaltningen och arbetar med olika strategiska frågor som berör hållbar mat, odling och egentligen allt annat som finns i vårt matsystem. Och ett sådant arbete och exempel är vårt samverkansprojekt Food Malmö som Miljöförvaltningen har drivit mellan åren 2019 och 2021. Jag finns också till för att processleda, stödja och samverka med till exempel skolor men också andra förvaltningar, näringsliv och så vidare just kring de här frågorna. Mm. Och mitt namn är Edith Salminen och jag är mat- och hållbarhetsspecialist och jag har jobbat tillsammans med Carlos som hans högra hand kanske, något sånt, i det här projektet. Jag driver min egen verksamhet som heter Ona, där jag jobbar med diverse matstrategiska projekt och uppdrag. Det är jag som har tillsammans med Food Malmö-teamet tagit fram innehållet för matologi. Och min roll inom Food Malmö har för övrigt varit den av en extern processledare och konsult. Mm. Och matologi är en holistisk matkunskapskurs som är skapad specifikt just för grundskolorna i Malmö. Inom det här matstrategiska projektet Food Malmö. Och projektet har finansierats av Europeiska jordbruksfonden för landsbygdsutveckling genom Jordbruksverket. Och matologi använder sig av maten som ett verktyg för att lära eleverna om hållbarhet, miljö, beteende, matval. Och matologi ska också förklara för eleverna hur maten formar och påverkar oss och hur vi genom maten kan forma och påverka samhället vi lever i. Det är också ett sätt för eleverna att förstå sig på vad är dåligt och bra mat och hur man kan då som en individ aktivt välja bra eller dålig mat. Mm. Och genom 6 olika tillfällen men också 6 olika teman så vill vi demonstrera hur just maten påverkar både planeten och världen vi lever i och dess människor i det. Men vi vill också visa för eleverna att oavsett härkomst eller intresse för mat så har alla en relation till just maten. Och vi anser också att varje individ men också eleverna har något väldigt viktigt att säga om just maten. Mm. Och att bokstavligen tillreda idéer tillsammans är det bästa sättet att komma maten närmare. Och grejen är den att vi har valt matologins 6 teman av en orsak. Och de här 6 temana representerar matsystemet så mycket som möjligt. Och det är genom de här 6 temana som eleverna ska komma i kontakt med liksom maten och det som är trendigt, det som är personligt, det som är intuitivt. Men även det som är superviktigt, liksom hållbarhet, miljö, hälsa och så vidare. Precis. Och vi hoppas att matologin och dess innehåll kan addera något nytt, något fräscht och något mer uppiggande element till just läroplanen för hem- och konsumentkunskapen för er pedagoger. Vi har spelat in de här 6 avsnitten som stöd för de 6 lektionerna ni kommer att ha i klassrummet. Och varje avsnitt är också uppdelat i 3 delar, precis som det ska vara i klassrummet. Mm. Och tanken är att ni ska få använda er av filmerna i början av respektive del. Och efter respektive filmdel så ska ni tillsammans med eleverna jobba aktivt tillsammans i klassrummet men också hemkunskapssalen. Och enligt alla de instruktionerna som ni har fått av oss i det här matologikittet då. Och för att skapa de bästa förutsättningarna för matologi och dess innehåll så har vi ju också såklart samlat på oss en massa erfarenhet, kunskap och inspiration från både när och fjärran. Och vi fastnar i synnerhet för en metod som ligger som grund för hela matologikursen och det är nämligen Edible Education-metoden. Mm. Edible Education skapades i Berkeley, Kalifornien, där något som heter The Edible Schoolyard Project startades i 1995. Det var kocken och numera världsberömda mataktivisten Alice Waters som ville ta tag i den negativa utvecklingen av barnens matvanor i USA. Edible Education, alltså en ätbar utbildning, placerar eleven i centrum av lärandet och använder maten som utgångspunkt för utbildningen. Metoden engagerar eleven utanför det traditionella klassrummet och använder sig istället av köket och i viss fall trädgården som inlärningsmiljö. Det är en holistisk, inkluderande och kulturellt medveten praxis. Edible Education stärker elevernas individuella och samhälleliga identiteter och gynnar deras engagemang i frågor kring hälsa, miljö och matval. Och sen så finns det kanske några av er lärare och pedagoger som kanske känner till eller har kompetens
kring Sapere-metoden. Och vi välkomnar väldigt mycket att ni tar aktivt in Sapere-metoden i matologikursen. För det passar väldigt väl in och har väldigt många kopplingar mellan sig. Och då kan ni både liksom addera någonting nytt men också roligt innehåll tillsammans med matologikursen. Och det har också varit väldigt viktigt för oss att förankra matologin till en större helhet. Så därför har vi också valt att börja beakta och liksom förhålla oss till FNs globala hållbarhetsmål. Som också Malmö stad har antagit som sina egna, som var första staden i Sverige som gjorde det. Dessutom så är det så att matologikursen också tangerar i olika områden som finns i bland annat vår policy för hållbar utveckling och mat. Mm. Och målsättningen i slutet av matologin, det är att eleverna ska få en bättre förståelse på hur de kan påverka som individer vårt matsystem. Och hur deras relation till maten formar deras vardag, men även den vardagen vi alla lever i. Och tanken är att från matologi ska eleverna få med sig konkret kunskap och information om hur de kan bli aktiva matmedborgare och därmed bidra till en hållbar framtid. Mm. Och vi uppmuntrar er pedagoger och lärare att tänka väldigt brett kring matologimaterialet och dess innehåll som finns till ert förfogande. För att maten är ju något så viktigt som berör så många delar av vårt personliga liv men också samhället och alla dess funktioner. Så kan just matologi och de sex olika teman fungera som en väldigt bra grund för diskussion och olika kopplingar som finns mellan olika ämnen i skolan. Så vi tänker så här att ni kan ju ta tag i era kollegor i de andra ämnena och prata igenom det här. Se vilka beröringspunkter det finns. För vissa är självklarhet att det finns i till exempel samhällskunskapen, biologi, historia, ja, men bara för att nämna några då. Mm. Och vi hoppas naturligtvis att ni pedagoger och lärare ska också njuta av den här resan och också lära er någonting förhoppningsvis på vägen. Så det vi vill säga är lycka till, hoppas ni gillar det här materialet och ja, precis. Ha det bra. Smaklig spis. Ja, njut. Hej.